Ska jag filma Silvia eller? Nej. Jag tror det. Jag kan ju sjunga. Kan vi inte låta mig utan till? Nej. Kan inte engelskan heller? Kör bara svenska låtar. Ja, precis. Gör de inte det? Nej. Hör de? Bara Emma som ser spänd ut. Nej. Jag skojar bara. Bara skojar. Jag är doing it for... Den kan jag. Kan inte filma det? Nej, visst nu. Emma. Ingen fegridning. Kom igen nu. Jag är inte så rädd för hunden. Nu är det Maria som sjunger, inte jag. Och trycker bort allt. Nu är det inte rygga. Är det galoppprogram nu? Nu kommer det. Jag tänkte att reagera på den människa som står där egentligen. Det skulle jag göra med vår häst. Ja. Ja, men ärligt. Jag tycker att det är läskigt. Gör han det? Ja. Och gjort det. Fixa åt. Blir det nu? Lite svajigt. Vad gjorde det?
Gud, är det systern eller? Det är nog inte så. Mm.